ser du hur vildsvinen har bökat upp ganska rejält. Det är så stora gropar här. Ja. De inte heller, det har ju kommit lite snö bara för någon dag sedan som smälter bort idag. Men ja, det ser ju själv här. Det är ganska rejäla kratrar här. Ja. Jag går bortåt här. Här är vi en åtel som jag har gjort om med en sån här Biltema-spridare, blå tunna och sån här feedcon i som styr utfodringar och tider och belysning, solcell som laddar batteriet också. Okej. Gå fram och kolla. Ja. Det är lite översvämmat nu. Ja, vad har ni gjort här? Ja, här är en liten hållare som så att det ska, jag har väl kanske bäckat igen lite, men det är för att sprida ut käran jämt på träden här. Okej. Då har ni bara en vanlig plastdunk, En slang runt lite, och sen... lite hål på slangen då som ska, så att käran ska rinna ut med. Ja. Och så droppar den Ja, lite jämnt. ja, precis. Smart. Nu är det så översvämmat här. Normalt sett så är det inte så här blött här. Nej. Ja, vi går runt och kollar. Jag har faktiskt provat en annan variant också med kära här. Okej. Bara ett helt annat exempel. Man kan göra väldigt enkelt genom att bara lägga en dunk, ett litet hål. Och du ser hur det rinner ner. Ja, det har ni satt hål i dunken. Ja, litet. Och sen så ser man hur det rinner på stammen här. Ja. Sen kan du ju se här att vildsvinen har ju varit framme med sina beta här och skrapat. Men det rinner ändå ner färskt liksom varje dag så att säga. Ja, men ändå inte så mycket spill. Nej. Ja. Ja, precis. Så här är ju åten som sagt. Har du sett hur de ser ut de här feedcon? Nej, faktiskt inte. Vi har ju också hemma, vi har en Biltema-spridare men vi har ingen feedcon hemma. Här är en vanlig blå tunna. Ja. Och sen så en god vän till mig som är väldigt händig, som du också känner, som har fixat med kablage och så. Men en helt vanlig Biltema-spridare då. Ja. Och inne i den här sen då så, här sitter den här, jag kan plocka ut den här, en feedcon-enhet här. Ja. Mm. Och vad gör den? Den styr utfodringarna. Man använder liksom då i sin telefon så har man en app, en feedcon-app. Och den här appen då, då lägger man in hur många spridningar man vill ha per dag, hur långa de ska vara per dag. Och sen så styr man också, uppe här sitter det som du ser 3 små spröt här med LED-belysning på. Och då kan man lägga in belysningsschema, hur länge man vill att det ska lysa, när det ska tändas. Och det finns en sån funktion som jag använder på alla åtlar, det är den här Astro-funktionen, att man kan få den att sprida vid solens nedgång, eller så kan man plussa på 1 eller 2 timmar. Okej. Och det där tycker jag är väldigt smidigt, just man ser hur vildsvinen kommer ju nu när det börjar bli vår, eller man ska säga lite, då kommer de oftast lite tidigare eftersom ljuset börjar komma tillbaka. Då kan man styra det där tajma det där väldigt bra så att man får liksom maximalt drag på åten, om man ska säga. Okay. Är det någon antenn som också går med eller? Ja, just i det här är nog en av de första som jag har gjort, så jag tror att båda antennerna, de sitter inne i den här. De har vi bara satt där inne, men vi kan titta på några fler åtlar. Där har vi valt att det finns ett sån här, man kan köpa ett ombyggnadskit tror jag från de här Nordic Gamekeeper som gör de här feedcon.
Och då går det som en liten slang där man drar kablaget invändigt i tunnan. Och då har vi satt antennerna inne, högt uppe innanför plasten inne i tunnan då liksom. Jaha. För att få lite bättre mottagning. Men du har ingen, från den modellen inte heller någon problem att koppla upp? Nej, den här, alltså lite, just den här positionen, det är 0 mobiltäckning här. Så här har det varit lite, ibland har det strulat lite med just uppkopplingen. Men annars så tycker jag att det har funkat liksom superbra på alla andra ställen faktiskt. Ja, okej, men mot mobilnätet kan man ju inte göra någonting. Ja, och sen som man kan säga att spridningar och allt sånt där, det fungerar så som det ska. Men det som det har varit problem med, det kanske är att om du vill komma upp och vi ska slå på belysningen, att det kanske, att man kanske inte riktigt fått på den då. Men då är det också så att på de nya modellerna på Feedcon, då finns det en Bluetooth-funktion. Så då kan man ju, om man är inom liksom Bluetooth-avstånd då bort, då kan man slå igång den här. Ja, det har vi ju kojan. Ja, precis. Ska vi titta på sen. Och sen har ni helt vanligt bilbatteri där. Ja, men precis. Det här är en vanlig sån här plastlåda som man kan köpa på någon ställe. Och här är ett bilbatteri. Och kablarna går ju då upp och ner. Ja, upp från solcellerna laddas. Styr som en laddningsregulator. Vad har ni gjort det? Den här Ja. tänker du på? Ja, nu har det, återna sjunkit ner lite. Men det här är en sån här aktivitetsgivare. Jaha. Så att då är tanken att den ska sitta en bit upp från marken då. Då när spridaren sprider majs eller ärtor här, då trillar det ner lite ärtor och majs under den här tallriken. Och då kommer vildsvinen att puffa på den här för att komma åt fodret under där. Och då registrerar den att vildsvinen har varit här. Och då är det så att vissa perioder, då kan man ju, när det inte kanske är så mycket besök, då kan man ställa in den på ett fodersparläge. Så att den bara ger 3 korta slag med foder. Ja. Men är de här och puffar, då blir det en full spridning liksom. Ja. Så då kan man spara väldigt mycket foder på det sättet liksom. Ja, och våran den öser ju på nu. Den gör ju inte mycket spridning, men det blir ju ändå på en vecka blir det ju lite när det är ingen besök. Nej, men jag tycker att ibland så kan det ju ligga väldigt mycket foder under vissa. Man har gått förbi vissa liksom, återplatser, ser man hur mycket som helst. Och det blir ju inte trevligt med gammalt foder, det är mögligt och så. Så det blir... Smart. Smart. Och så har ni en helt vanlig vinsch. Jajamän, en dra vinsch. upp. Lite kastblock. Ja, det är väl Biltemas. Ja, eller hjula eller något sånt där. Hjula, Ja, något kastblock och en vajer bara. Ja, men det är ju väldigt enkelt gjort. Ja. Och sen... Ja. Såklart. Varningsskylt. Och nu har inte jag varit här på länge när man ser att de har lyckats ta sig loss. Här är en rulltunna som normalt sett ska ligga uppe på. Ja. Man fyller med majs här. Så de har dragit upp det här spettet. Vi har haft vajer innan där de har lyckats på något sätt snurra sönder tillsammans med lite rost då. Ja. Sen satte jag på en kedja här också. Ja, våra har lyckats. Den där sprängringen, vi hade en sån rulltunna på en annan mark. Ja. Och då har de lyckats ta upp snäppet. Ja, just det. Så man fick låsa snäppet. Ja. Och där har du kameran. Ja. Så, nu har vi nollställt det här. Det var fullt med bilder. Så nu funkar den igen. Nu sätter vi på den här. Hoppas vi att vi får lite bilder. Vanligt. Bajs här. Och hjälp, ja det är ju... Ja, men de brukar komma härifrån. De har en inlöpare om man ska säga. Antingen kommer de härifrån. Där har vi också en sån här naturlig litet bad, gyttjebad kan man säga. Okej. Ska vi gå och kolla eller? Ja, absolut. Och det är så roligt också. Det var en av de torraste somrarna när det var totalt torrt liksom i marken. Så var det vatten i det här hålet. Oj. I bäcken eller vad man säger, du kommer se här, det är liksom ett litet dike vi ser om. Helt snustort. Men just där vildsvinen badar här, där var det liksom vatten. Ja, men då har du ju... Här är det lite fastare vatten. Här ska vi se den här lilla.
Här är det som ett... Ja. Här. Oj. Det här är... Här kommer de och badar. Här ser du ju lite... Man ser faktiskt lite klövtramp här. Kanske lite svårt att se. Men här är det vatten fast det bäcken bredvid här. Fast det liksom torkar ut på sommaren är snustort här. Så här i, det är vatten. Det är som en liten källa kan man säga. De här små inägorna ska det nog bli förhoppningsvis bli viltåkrar också. Ja. Som blir bra för viltet. Men Nille, Ja. nu har vi trampat runt på åteln och tittat på alla grejer och spridit vår doft. Hur blir det med chansen för ikväll? Just här så, den här åten har ju varit igång ganska länge. Ja. Så att man kan säga att de är ju liksom rätt vana att komma till den här platserna. Ja. Men jag tror nog att det kommer komma. Okej, ja, men vad bra. Ja, för jag känner samma, alltså hemma hos oss, det är ju ganska nära samhället och då, de bryr sig inte så jättemycket. Jag har haft tillfällen där det var stora motorljud igång och grisarna ändå har kommit typ en kvart senare. Men jag vet i andra länder är de lite känsligare, petigare. Ja, här är framförallt vinden då, om man ser förhållandet från foderspridan och till kojan där. Så är det liksom att om vinden skulle vara minsta fel, då blir det ingenting liksom. Nej. Det kan jag säga, men jag har många gånger också, när vinden ibland är lite fel, det är också att vind är ju, även om det blåser åt ett håll och man tittar på alla väderappar och så här, så är det liksom att man kan lyckas lura vinden också lite grann när man har lite öppna ytor så här emellan sig. Att man känner att det blåser på ett håll på ett annat så att... Ja, men det cirkulerar. Ja. Jag har också haft ibland det. så blir det till ens nackdel att att det blir något sug liksom. Det beror också på lite... Jag upplever också att suggorna när de har, vad ska man säga, yngre vildsvin med sig, liksom, då är de mycket mer vaksamma. De går gärna runt och vädrar i alla håll och alla kanter och kollar av liksom omgivningen sådär. Och gör en stor cirkel runt först innan de vågar gå fram, medan de yngre vildsvinen, de springer bara direkt på liksom. De är inte lika rädda liksom. Nej. Ja men så är det, vi har haft samma. Jag satt på en åtel och såg hur grisarna kom ut springandes ut på åteln och sen tänkte jag nu börjar det. Och sen hör jag direkt nedanför mig så hör jag så. Jag bara så, nej, vänta nu. Så då stod suggan direkt nedanför mig vid stegen och kollade. Någonting är lut här. Och då tänkte jag, om du skjuter nu så har du bara fått en sugga med som vet hur det funkar med åteljakt. Så jag lät bli faktiskt att skjuta. Och de drog iväg efter en stund. Men hon hade järnkoll. Hon kollade upp väldigt noga. Vad har hänt här? Vad är det för doft som ligger i luften? Så det är jättelurigt. Så nu har vi en annan åtel. Samma lösning, samma byggstorlek. Solcell, lampor. Ja, exakt. Precis. Och sen samma typ av kära. Lösning. Kamera. Kamera, precis. Varningsskylt till kameran. Såklart. Och här inne sitter, jag vet inte om du ser det, men här sitter en liten samma feedcon-enhet här. Ja. Det är den som styr liksom utfodringarna då, och allting är inkopplat till den då. Ja. I det här fallet så ligger det ärtor här. Yes. Vad tycker du är bättre? Ärtor, majs?
Smaksak? Smaksak. Jag har nästan alltid kört med ärtor. Ja. Men nu så, eller vad säger jag, med majs. Jag säger fel. Jag har nästan alltid haft majs för att jag läst att majs ska vara bäst liksom. Men nu så har jag provat, i år så har jag provat både att blanda ärtor och majs. Ja. Och på sista tiden den här liksom, vad ska man säga, de här, jag har fyllt de här då helt med majs. Så det är lite ny test. Okej. Men jag tycker att det har varit mera, kanske lite mer rådjur faktiskt. Som käkar majs? Ärtor. Ärtor? Ja. Okej. Jag vet inte om det bara har med att det varit liksom kallt och så, att det varit mycket rådjur. Men det har varit både rådjur, dov, hjort och vildsvin här. Kör du något lockmedel? Jag har faktiskt ett som jag ska prova. Okej. Men det får jag berätta sen. Men jag har fått det från en kille på Instagram som har lockmedel. Jag ska testa. Men just nu har jag inte det, utan jag har provat olika. Ja. Och ibland så tycker jag att det funkar jättebra och ibland så kan det nästan ha motsatt effekt. Så att jag tycker liksom kära, majs eller ärtor, det funkar jättebra. Och sen har ni haft lite ensilagebalar här. Ja, Och det har varit precis, där är resten av en bal. En till står en bit ner där. ja. Så att det är de som gillar det. Både vildsvinen bökar väl isär den här. Jag vet inte om de äter allting. Nu har du 2 val. Ja. Där, jag vet inte om man kan se det. Där har vi ett stege. Ja, precis. Och sen har vi ett torn. Precis. Och vad tycker du? Hur? Jag tycker nog att det är kul att sitta i den där stegen. Man kommer lite högt upp. Och man får en bra överblick liksom. Ja. Ibland så kan djuren nästan komma under fötterna på en. Okej. Men man sitter fint där uppe. Det är en nackdel när man ska klättra upp så där högt. Och det är... Om man är höjdrädd. Om man är höjdrädd ska man inte sitta där. Nej. Du sa något tidigare om vinden också. Ja, precis. Att när man sitter så där högt upp så är det oftast så kommer liksom, vad jag upplevt på kvällen är att liksom, det kommer lite kall luft på kvällen. Ja. Och den är liksom lite tyngre och tenderar ju till att lägga sig neråt. Ja. Och om man tittar på marken här så sluttar det ju liksom ner mot den här åkern, den gamla inägarna åkern här nere. Mm. Och då blir det liksom att även om man upplever att man kanske har lite vind i riktning mot åten och hitåt där vi står nu, så blir det som en liten barriär att luften som är mellan oss, eller mellan trädställningen där om man ska säga, och åten, att luften tenderar att röra sig neråt. Så även om det kommer, man tycker att det blåser mot åten, så i och med att man har lite distans så klarar man sig från att vittringen ska nå fram till vildsvinen. Mm. Bra. Jag tänkte säga någonting som jag glömde nämna om Feedcon som tycker jag också är väldigt bra. Jag gillar ju att hålla koll på mina åtlar som du vet och märker. Det är också det att kameran som sitter där borta då, den skickar ju bilderna då till den här Feedcon-appen då. Och så då får man liksom ett samlat galleri med alla bilder som man kan titta, så man slipper få 3000 mail som man ska hålla på och radera och inkorg och det blir. Och sen märker man får inga bilder, då hamnar det i någon skräpkorg för att det är för mycket och sådär. Så det är oerhört smidigt tycker jag. Okej. Och nu har de också infört någon funktion faktiskt. Så nu kan man, om man vill, så kan man få så att man får en pushnotis här. Nu är en ny bild på den åten, ny bild där och så vidare. Okej. Tycker jag är smidigt. Ja. Nej men vi kör ju WeHunt och EasyHunt. Och ta emot bilderna där, men det där med servern det är en fråga. Jag har haft några mailserver som tyckte det var lite jobbigt att få typ 50 bilder om dagen. Och då lägger de av så blir man spärrat och svartlistat, så det finns väl en vits med att det. Men det finns olika lösningar, men mail tror jag är den sämsta lösningen för att ta emot sina återbilder. Det blir bara oöverskådligt. So, we are out.
Okay, finally a wild boar. Pack of 3. There's the blood, very light blood, lung blood, and went up this way. So here's some more blood and some smaller splatters following this way. Here's some more. Let's see. There's some more blood. This should be easy to track. There's blood. Let's take the thermal cam and check if we can see it. Yes, over there. You can see it clearly in the thermal cam. So we don't need to track around here. Here's blood anyway. There, we got it. Yearling. A little bit bigger than a yearling. Maybe 50 kilos. What was that? That looks like a little bit. So, finally.